hade 8 matfriska barn, men bara en enda ko. Men Blomsterfina var den bästa och klokaste ko som fanns i hela trakten. Och hon mjölkade bättre än den förnämaste herrgårdsko. Om sommaren fick hon beta i den stora hagen och hon kom alltid självmant hem när solen gick ned. Klok som hon var. Men så, en dag, kom Blomsterfina inte hem till kvällen som hon alltid brukade göra. Nästa dag gick torparen och sonen Nisse ut för att leta efter kon. Nisse var en speciell pojke i det att han aldrig kunde känna sig rädd för något i hela världen, hur farligt det än var. Det berodde på att han var så godhjärtad och snäll mot alla levande varelser att inte ens det farligaste djur nämndes göra honom något ont. Det följde Blomsterfinas spår och fann bredvid dessa spår andra som var trampade av stora, klumpiga fötter. Åh nej, det är det stora trollet i Hultskogen som har tagit Blomsterfina. Så förfärligt! Vad ska vi göra? Jag går och hämtar Blomsterfina, far. Åh nej, det går inte. Trollet är hemskt farligt. Åh, så farligt kan han väl inte vara. Jag bara ber honom snällt att lämna tillbaka koa. Men det är ett troll. Ett stort, farligt troll. Och skogen är full av annat farligt skrömt. Om man bara är snäll mot alla så är det snälla tillbaka. Men Nisse, i Hultaskogen finns skogsrået, bäljahunden och Nallebjörn. Den ena ondsintare än den andra. Det blir nog bra med det, far. Jag går nu. Säg åt mor att inte vara orolig. Titta här, min skog. Vad gör du här, puttesnask? Snälla frun, jag letar efter vår ko som trollen rövat bort. Har ni sett henne? En vacker ko är hon. Det här är ingen plats för någon ko, inte heller för någon snorvalp. Det var det stora trollet som tog koa. Vet ni var stora trollet bor, söta mor? Trollen bor i trollhålorna, i Gråstensberget. Går du dit äter han upp dig. Bäst att du springer hem till mamma, medan du kan. Tack för hjälpen, mor lilla. Men jag får fortsätta på min väg så att jag kan få tillbaka Blomsterfina. Åh nej, puttestas. Nu tar jag dig. Det är synd om er, mor lilla. Jag ska försöka hjälpa er. Ja, men en besynnerlig kurre som hjälper en fiende. Jag hade annars tänkt randa upp dig, men nu vill jag hjälpa dig istället. Och det var snällt, mor lilla. Hur kan vi reda dig mot de många farliga djuren här i skogen om du inte förstår deras språk? Här ska du få en bit av en trollsvamp. Stoppa den i örat så förstår du allt som djuren säger. Tack så mycket, söta mor. Det var mycket hjälpfullt. Men nu måste jag gå vidare. Mm.
Nej! Stackars lilla Bove, du har visst gjort dig illa. Kan jag hjälpa dig på något sätt? Jag tänkte bita dig. Men du tycks inte vara lika andra människor du. Det kan väl hända. Får jag se din fot, far lilla? Det känns skönt här. Jag skulle bita öronen av dig. Men det vill jag inte göra nu. Var ämnar du gå? Jag ska till trollhålorna efter vår ko som har kommit bort. Oj, oj, oj. Det var ett svårt ärende. För det trollen är inte att leka med. Men eftersom du botat min fot så snällt, ska jag följa med dig och visa vägen. Jag kanske kan hjälpa dig. För han skonar varken folk eller kreatur. Jag tycker han ser snäll ut. Fast han är ju stor och lurvig. Det var en grov stämma du har. Du kunde allt bli bas i sångföreningen. Ja, en väldig röst har du. Men vådligt snäll är du i alla fall som vill hälsa mig med bägge labbarna. Den här pojken får du inte röra. För han är inte lika andra människor. Den saken har du inte med att göra. Men fy. Det var styggt gjort mot gammelfar. Som kom så vänligt och ville hälsa på mig med bägge labbarna. Men vänta lite, får vi se om jag inte kan hjälpa gammelfar till rätta igen. Oj, oj, oj. Men vad duktigt gjort. Du är en pojke med flykteri, säger jag. Jag hade annars tänkt sluta dig i en spik. Men nu går du fri från Nallebjörn så länge du lever. Vad gör du här i skogen? Jag letar efter vår ko som trollen rövat bort. Jo, du är minsann en god ändu som vågar dig ut på sådana äventyr. Kan du reda dig med trollen i höstskog så är du kantigare än du ser ut för. Jag har lust att följa med och se till om jag kan vara till någon hjälp. Där kan du krypa in och vill trollet dig något ont så ropa bara Nalle, kom in! Och ska det bli lustiga nappatag med trollen, det vill jag lova. Jag tror inte det behövs, men tack ska du ha för löftet i alla fall. Vilken liten puttaflaskor. Snälla beskedliga troll, jag vill bara gå efter vår ko som har råkat komma in i hålan här. Ja, det kan du inbilla dig. Nej, pass min gubbe lilla. Jag behöver lite mjölksyre och gumman min också. Och du ska bli en präktig stek till aftonvard. Så fort mor kommer in ska hon få sätta på stekgrytan. Åh, du narras bara. Så illa vill du nog inte bära dig åt mot en liten pojke som aldrig gjort dig något ont. Ja, pratar du för dumheten. Nu ska du stekas alltid. Edvin, inte jag rädd för dig inte. Du är inte alls så stygg som du låtsas. Det förstår jag nog. Ja, du pågår då alldeles sett. Mor, kom genast hit och elda i spisen. Det var snällt, mor lilla, att du skaffade lite varmt åt gubben din. Men nu är det på tiden att jag ger mig iväg med blomsterfina.
Nalle, kom in! Nalle, kom in! Tack ska ni ha för hjälpen. Gå nu bara inte för illa åt det stackars trollparet. Hopp, min lilla ko! Hopp, min lilla ko! När Nisse och Blomsterfina kom hem till torpet blev det stor glädje. Och trollen var så förskräckta att de aldrig vågade visa sina näsor i närheten av torpet.